Det är bra. Jag har kommit med sidrörelsen nu. Det är bara du som heter. Hej! Hur är det med Nick? Folk ser mig ändå, det är inte värsta skadan. Hallå? Så, då tycker jag att vi startar den här manifestationen. Kära meddemonstranter och åhörare och förbipasserande. Välkomna till den här manifestationen för barnets bästa i asylprocessen. Rätt att stanna, rätt att återförenas. Det här är manifestationen, den arrangeras av Sveriges ministerråd i samarbete med Flyktinggruppernas riksråd. Och jag heter Karl Lundevi och jag är styrelseledamot i Flyktinggruppernas riksråd. Idag står vi i hjärtat av Stockholm utanför Kulturhuset. Och Kulturhuset är en plats där många barn får utlopp för sina rättigheter. Rättigheter att leka, att läsa, att vara nyfiken, att göra sådana saker som vi ofta tänker oss att barn gör eller att barn vill göra. Och denna manifestation handlar just om barns rättigheter. Och mer specifikt så handlar det om barn i asylprocessen. Deras rätt till lek, deras rätt till skydd, att få vara med sin familj, rätt till vård, rätt till skolgång. Deras rätt att få vara barn. Sverige har, som ni säkert vet, skrivit under FN:s barnrättskonvention. Och flyktingbarn, asylsökande och papperslösa barn har på pappret samma rättigheter som andra barn. Men inte i praktiken. Denna grupp som vi talar om här idag, de har helt andra livserfarenheter än de som oftast utspelar sig här i Kulturhuset. Det är barn som ensamma eller med sina föräldrar har flytt från krig, från allvarlig diskriminering, förföljelse eller annan problematik. Och kanske lever de under stressen att bli utvisade tillbaka dit från det hemska som de flydde. Kanske lever de och ser sina föräldrar bli sjuka utan att få vård. Kanske lever de åtskilda från sin familj och sina föräldrar och hålls separerade på grund av byråkratiska teknikaliteter. Det de har gemensamt är att de förväntas ta ett stort ansvar, vara starka och förstå sånt som barn inte borde behöva förstå. Att de berövas också sitt framtidshopp. Och vi är här tillsammans för att visa att det inte behöver vara så. Det finns lösningar på många av de här problemen som gör att barn befinner sig i den här situationen. Och ett exempel som vi uppmärksammar här idag, det är rätten att stanna. Eller rätten att återförenas snarare. Och det är att det är en problematik som finns att somaliska och statslösa flyktingar som har fått asyl här i Sverige får problem när de ska återförenas med sina familjer. Sedan snart två år tillbaka så är det så att man behöver ha ett pass för att kunna återförenas med sin familj. Ett giltigt pass. Och om man då kommer från Somalia till exempel, där det inte har funnits någon fungerande regering eller på 20 år, så finns det ingen som kan utföra pass. Alltså har inget barn från Somalia ett pass som är giltigt i Migrationsverkets ögon. Och liknande problem drabbar statslösa. Och resultatet av det är att det finns tusentals barn i Somalia och i flyktingläger i afrikanska länder som inte får återigen med sina föräldrar. Ibland kan det vara så att en släkting tar hand om det, eller ett syskon. Men ibland så måste de också förlita sig på sin egen förmåga. Och samtidigt som de här barnen finns kvar då i Somalia och flyktingläger i andra länder, så finns det tusentals föräldrar här i Sverige som inte kan lägga sin tid och energi på att lära känna sitt nya hemland, utan naturligtvis oroa sig för sina familjemedlemmar och barn som är kvar i det land som de själva flytt från.
Och nu är det så att regeringen tillsammans med Miljöpartiet äntligen har lovat en lagändring som ska göra det möjligt för somaliska familjer att återförenas och statslösa familjer. Och det tycker vi såklart är bra. Det är bra att de äntligen insett det orimliga i den här situationen. Det är däremot märkligt att det är så att en rättighet som är stadgad i europeisk och internationell rätt ska vara uppe till, politiska förhandlingar. Att det inte har tillgodosetts tidigare. Och det är nu viktigt att regeringen och Miljöpartiet kommer använda, eller använder alla till utstående medel för att komma till en snabb lösning på det här problemet. En lösning som inte bara baseras på DNA-test till exempel, eftersom det finns familjer som inte är kärnfamiljer, adoptivbarn och så vidare. Så en lösning som öppnar för mer än bara DNA-prov. Alltså är det tid för regeringen att se till barnets bästa i asylprocessen. Vi har idag fyra krav till den svenska regeringen som vi manifesterar för. Det första är att de ska ändra lagstiftningen så att rätten att återförenas med sin familj garanteras. Det andra är att stoppa alla avvisningar av barn till första asylland enligt Dublinkonventionen, eller förordningen heter det. Och det tredje är att man ska ta hänsyn till professionella bedömningar från barnläkare, psykologer och socialarbetare vad gäller barns bästa i asylprocessen. Och det fjärde är att man ska sätta barnets behov främst, även när det gäller barn som saknar uppehållstillstånd eller svensk medborgarskap. Tack för att ni kommit hit! Vi kommer att manifestera här i ungefär en timme, eller vi ser att det kanske kommer att ta lite mindre tid. Och vi kommer under tiden samla in pengar till Ingen Människa Illegals arbete med barn och unga som lever gömda här i Sverige idag och i Stockholm, specifikt i Stockholm. Så ni får gärna skänka pengar till det. Och vi kommer att ha flera talare, bland annat Lennart Molin, tillförordnad generalsekreterare för Sveriges sista råd, Sanna Westin, sakkunnig FR, författare, god man och mångårig flyktingaktivist. Och Berang Miri kommer att rappa för oss helt enkelt. Och då är det dags helt enkelt att Berang Miri framför sin musik. Tack så mycket. Tack så mycket. Tyvärr så funkar inte CD-spelaren, så vi får köra a cappella, men jag tror att på det sätt och vis blir det lättare att framföra budskap för de som inte är vana vid att höra på rap. Mitt namn är Behrang Miri, jag är en rappare, samhällsdebattör och väldigt engagerad i flyktingfrågor. Jag kommer även att faktiskt börja jobba i Kulturhuset som Carl pratar om, som konstnärlig ledare. Så vi ska se till att de här barnen som Carl pratar om ska få ett hem där. Det är mitt ansvar och det kommer jag se till att utföra. Med det sagt, innan jag kör min första låt så är det som så att jag själv är en flyktingbarn. Dock är jag inte ensamkommande. Och jag hade föräldrar som hade en del förutsättningar med sig och en del kunskap i bagaget som hjälpte dem framåt här. Vi är på sätt och vis inte representativa för alla flyktingar som tar sig till Sverige. Och mina tankar går till de som inte har de stabila punkterna som jag hade via mina föräldrar. Jag är från Malmö också, vilket ni hör på min dialekt. Och Malmö är en stad där vi har många ensamkommande flyktingbarn. Där vi har många papperslösa invandrare. Och där det finns ett stort behov till att väcka en debatt kring just bemötandet. Och jag vet inte om jag har följt diskussionerna och debatterna kring bemötandet i Hörköpingebro. Som är en liten bygd utanför Vellinge kommun. Som är en kommun som har vägrat att ta emot flyktingar i många år. Och hur dessa ungdomar, framförallt från Afghanistan och Somalia, blev bemötta av de lokala med bland annat folk som kissade på en koran och kastade i ansiktet på dem och hakkors inristade på deras ingång till transitboendet. Och där tycker jag Svenska kyrkan tog en väldigt bra kamp mot rasismen. Jag jobbade just med Vellinge Månstorps församling som gjorde ett fantastiskt arbete i att just arbeta mot den här typen av diskriminering och rasism. Och jag är väldigt tacksam för att kyrkan har valt att ta en ställning. Oavsett vilken religion vi tillhör eller vilken nationalitet vi har, så bör vi alla tänka på mervärden och mänskliga rättigheter. Den låten jag tänkte framföra till er är en låt som heter Mellan berg och dal och som är med i min gamla skiva Boken om vårt liv. Det är en låt som handlar om min egen flykt från Iran till Sverige.
Jag har också skrivit det på ett sätt så att alla flyktingar kan relatera till låten, oavsett om man är från Kurdistan eller Somalia. Och framförallt också ett sätt att väcka opinion och se till att de frälsta inte bara hör, utan även de som inte är frälsta. Vi måste se till att nå människor utanför våra skador. Vi kan inte bara jobba med inbördes beundran, även om vi alla är eldsjälar. Musiken är ett bra verktyg till det. Så jag hoppas att ni gillar det. Från Chile, Afghanistan, från Iran, Pakistan, från Kurdistan, Somalia, Rwanda, Bosnien, Kosovo, Polen, Tajikistan, Indien, Libanon, Palestina, Irak, Eritrea, Etiopien, hela världen har vi vandrat mellan berg och dal. Jag föddes under krig, strid, massaker och handgranater. 1984 kött ett barn simultant med ljud från massa vapen. Min mammas mage är redan vant till stress som krig medför. Bröstmjölk med bismak och ångest gör ju en mör. Mamma, pappa politiskt aktiva. En del av oppositionen mot Khomeini samt amerikanska nationen. Förföljd för åsikter, rättigheter och självklarhet. Men för en land med olja är det inte självfallet Iran. Drömmen för utländsk intresse, men min mormor från Tjetjenien fick fly på grund av samma grunder. Mamma tog mig till källaren då polisen gjorde sina runder. Ständigt kurragömma fick mig att glömma att drömma. Ständigt kurragömma fick mig att glömma att drömma. Sandlådan är en sandgåva, men inte för barn som är gömda. Ingen gnäll, varje kväll till flykt var vi dömda. Nattetid. Vi bytte revir, mörkret var bästa vän. På dagen blev man tagen, jag fick stanna i provisoriska hem. Varje dag sedan nyår, men vår version var dödlig. Melismissiler lyste i himmelen, fyrverkeriet var onödigt. Någon knackade på dörren. Mamma tog mig till källaren. Vålde pappa, någon skrek, nu har vi dig, Khaen. Det betyder förrädare. Han tillfångatogs och blev placerad i fängelset Elvin. Pisskrap och tortyr, tillvaron var grym. Mamma förkrossad. Morfar fick slåss för pappas existens. Sålde familjens förmögenhet och hela hans resident. Pappa kom ut med mutor. Nu var de ute efter mamma. Vi kunde inte stanna. Hela familjen var samlad. Pass och lite slanta tårar ännu en gång på flykt. Destination Sverige. Då var jag 3 år drygt. Mellan berg och dag vi vandrar hand i hand tillsammans. Mellan berg och dag vi vandrar på flykt är vi alla. Mellan berg och dag vi vandrar från det som en gång var mitt. Lämnade allt vi en gång byggt på flykt till något nytt. Berg och dag kila, tusentals timmar till fots. Ingen mat, mamma svimmade och andra du. Människosmugglarna blev räddarna i nöden. Illegal handel, nej då räddade folk från döden. Vi fick byta bilar och stiga på väg mot frihet. Åstorna drog på kära genom gränsen mot Turkiet. Pappa trodde jag visste inget. Jag visste det gällde livet. Gränskontroll, hjärtat klappade, sista hindret. Än idag finns denna stunden i minnet, polisen kollar våra pass. Förfalskade sådana, vi kom igenom med det var knappt, snabbt till Istanbul. Vi kanske kunde bli avslöjade. Väl framme skulle vi ta flyget och inte bli förföljda mer. 7 timmars flyg, inga materiella ting vi hade. Väl framme sa de, Sverige, det nya landet. Mellan berg och dag vi vandrar hand i hand tillsammans. Mellan berg och dag vi vandrar på flykt är vi alla. Mellan berg och dag vi vandrar från det som en gång var mitt. Lämnade allt vi en gång fick på flykt till något nytt. Tack så mycket. Tack. Den låten betyder väldigt mycket för mig och för tusentals människor här. Och nu ska jag överlämna mikrofonen till nästa talare så kör jag lite mer musik, poesi, lite senare. Tack för att ni lyssnade. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, då är det dags för Lennart Molin, tillförordnad generalsekreterare på Sveriges sista råd. Tala för oss. Välkommen, tack. Tack så mycket. Det finns de som gör barn illa. Och det är helt obegripligt. Det finns de som vill barn väl, men som ändå gör barn illa.
Det kan möjligen vara mer begripligt, men inte desto mindre fel. När barn far illa så måste något göras, och det genast. Barn ska inte behöva vänta på skydd. Barn far just nu illa i den svenska asylprocessen. Det är oacceptabelt och måste åtgärdas. För kyrkorna är det självklart att försvara barns rätt till trygghet, till exempel tillsammans med sin familj. Barn ska behandlas lika, vare sig de har uppehållstillstånd i Sverige eller inte. Barnets bästa ska komma i främsta rummet. Utan förbehåll ska ett samhälle till det yttersta av sin förmåga säkerställa barns rätt till överlevnad och utveckling. Det heter därför i artikel 10 i FN:s deklaration om barnens rättighet att ansökningar från familjer som vill återförenas över statsgränser ska behandlas på ett positivt, humant och snabbt sätt. Barn behöver sin familj för överlevnad och utveckling. Jag har nyss fått mitt tredje barnbarn, en liten flicka som jag just hälsat på, som föddes för en dryg vecka sedan. Tanken, blotta tanken, att hon om några år skulle vara skild från sina föräldrar och sina morföräldrar för att vara i ett annat land, den tanken är outhärdlig. Om det ändå måste ske, så måste de som har den politiska makten göra det möjligt för henne att återigen förenas med sin familj. Allt annat är ett svek mot henne och ett brott mot deklarationen av mänskliga rättigheter. Men det sveket sker. Och det gäller många barn, inte bara enstaka fall. Nu har Sveriges migrationsminister och Miljöpartiets Maria Färm, som vi hörde, insett att det är något fel. Och de har meddelat att det kommer att bli en lagändring som ska göra det möjligt för familjer att återförenas. Till exempel somalier i Sverige som då ska få förenas med släktingar i Somalia. Och det finns särskilt avsatta pengar för en sån ändring som ska gälla från halvårsskiftet nästa år. Men det är fortfarande oklart vad den förändringen kommer att innebära. Och det är bråttom. Det är långt till 1 juli 2012. Åtminstone för de som är drabbade. Därför är våra krav till Lindström och Färm. Hantera nu detta skyndsamt. För familjer som lever åtskilda är 1 juli 2012 väldigt långt borta. I Somalia finns många barn som förlorat sina föräldrar och tas om hand av närstående släktingar. Inklusera också dessa icke-biologiska barn i uppgörelsen. Lagen bör också gälla nya anknytningar.
Till exempel ett par som gift sig efter att en av dem har flytt till Sverige. Ge Migrationsverket och berörda ambassader resurser att hantera alla de ansökningar som kommer in från familjer som tidigare fått avslag. De har redan väntat för länge. Om ni tycker att de här kraven är rimliga, så skriv då på de listor som cirkulerar. Eller gå in på Sveriges Kristna Råds hemsida och notera ert stöd för det här uppropet. Gör det. Och tack för att ni ställer upp. Tack så mycket för det, Lena. Och det här är alltså en manifestation för barnets bästa i asylprocessen. Rätt att stanna, rätt att återförenas. Och vår nästa talare är Sanna Westin. Hon är författare, journalist, gode man, flyktingaktivist, sakkunnig i goda råd. Och nu är hon här också. Välkommen. Tack. I sin regeringsdeklaration så sa Fredrik Reinfeldt att Sverige ska vara en fristad för människor som flyr undan förföljelse och förtryck. Och vår asylpolitik ska vara human, rättssäker och ordnad. Men vad är en human politik? Är det humant att småbarn som fått skydd i familjehem ska tas därifrån och utvisas för principens skull? Är det humant att 12-åriga Lina är den som måste sköta om mamma när hon är sjuk för att mamma är papperslös och inte får vård? Och vad ska vi säga om Rafik? Han som har blivit svårt sjuk av de förfärliga upplevelser han har med sig från hemlandet och av skräcken att sändas tillbaka. Han som bara blir sämre eftersom hans föräldrar mår lika dåligt och inte kan ge honom trygghet. Är det humant att sånt förminskas till en fråga om ifall sondmatning möjligen kan utföras lika bra i hemlandet som här? Ibland får jag frågan direkt från barnet. Jag har redan sagt att jag fick stryk i häktet, att en vuxna gav sig på mig, säger Sadi. Jag förstår inte varför jag måste åka tillbaka. Jag har ont i magen när jag tänker på det. Jag kan inte sova. Abdul säger, jag förstår inte vad hon på Migrationsverket menar. Jag har redan sagt att jag inte fick någon säng på Malta. Att jag måste be någon vuxen kille om att få sova i hans säng. Jag hade ingen mat. Nu säger hon att jag ska åka tillbaka dit. Jag har åkt till Etiopien och sen Malta och så Italien, Frankrike. Jag vet inte var jag var sen, men jag kom Danmark och Sverige. Jag reste tillbaka till Malta för de sa att jag måste. Men den gången fick jag ingen säng. Och då reste jag tillbaka hem. Men det gick inte att komma hem för kriget. Och då åkte jag Etiopien igen och Italien. Men i Italien satte de mig i fängelse och sen skickade de mig till Malta. Och på Malta gav de mig papper och sa åt mig att sticka därifrån och inte komma tillbaka. De sa att de strukit mig. Jag förstår inte, jag tycker inte att Sverige har rätt att säga åt mig och åka tillbaka till Malta igen. Det här som Sadi och Abdul beskriver, det kallas Dublinförordningen. Och meningen är att man bara ska kunna söka asyl i ett EU-land. I praktiken så fungerar det så att många ungdomar inte får skydd någonstans. För det första landet som råkar ha tagit deras fingeravtryck kan råka vara ett land som inte skyddar dem. Sen är alla dörrar stängda. Det är inte barnets bästa som styr var ett ensamkommande barn får söka asyl. Det är signalpolitik. Det land som släppt in en person i EU ska också få ansvaret för att pröva asylansökan. Det säger Dublinförordningen. Det blir som ett straff från de andra EU-länderna. Ni släppte in honom, ni får ta honom. Allt är signalpolitik. Kom inte hit, signalerar Malta, Grekland och Italien genom att behandla människor som skit. Kom inte hit, signalerar Sverige till föräldrar på flykt genom att hindra familjeåterförening. Stanna inte här, signalerar Sverige genom att neka papperslösa vård och skolgång. Problemet är bara att alla har inte ett val. Signalerna hjälper inte dem. Men signalerna är hotfulla och de kan bli livsfarliga. Det finns inga lagliga vägar att resa för asylsökande. Så att för att ta sig ut från en livsfarlig situation måste man vända sig till smugglare. Förr kunde en förälder göra det och sen kunde barnen få komma efter lagligt som anhöriga.
Med Sveriges nuvarande orimliga regler så kan barn från vissa områden i kaos bara få uppehållstillstånd om de först lyckas ta sig hit. Och det betyder att de måste åka med smugglarna och överleva. Och ibland satsar familjerna alla sina pengar på tonåringen som får resa ensam. Kan någon vara förvånad över att barn hittas bland de som dött under smuggelresor? Är någon förvånad över att antalet ensamkommande flyktingbarn ökat? Men Sverige har ju bett om det. Vi har ju gett de signalerna. Vi stryper möjligheten att resa lagligt. Vi har gjort det svårare för familjer att hålla ihop. Sverige ska vara en fristad, säger Fredrik Reinfeldt. Jag tänker på pojken som trodde han fått en fristad. Han har varit papperslös sedan han var 13. Han har bott i det ena landet efter det andra och bara blivit dumpad av vuxna som inte tagit ansvar. I Sverige har han fått gå i skola för första gången. Han drömmer fortfarande mardrömmar om nätterna. Men för första gången i livet så blir han lättad på morgonen när han kommer på att han är i trygghet. Bara det att nu har han fått avslag och han kommer att bli papperslös igen. Han blir papperslös här om han går under jorden, eller så blir han papperslös i något annat land. Och vi hade chansen att göra honom till en kille som går i skolan och spelar fotboll. Och vi tog inte chansen. Kom inte till mig och säg att det är humant. Och det är inte bara en. Jag hör av de här grabbarna en ny varannan jävla vecka. Det är inte ens rättssäkert. När ensamkommande barn kommer till Sverige så hålls det första förhöret utan någon god man eller advokat. Ibland blir det ett eller två möten till på det sättet. Under de här första intervjuerna handlar allt om vad man har för handlingar och hur man kan bevisa sin ålder. En del ungdomar får sitt födelsedatum ändrat vid en sån där första intervju. Många får sin trovärdighet ifrågasatt utan att någon har förklarat alltihop går ut på. Så småningom får de i alla fall den flesta en advokat. Men blir det tal om att man kanske är ett sånt där Dublin-fall, då får man ingen advokat. Man får inte ens advokat innan beslutet fattas. Dublin-barnen får alltså ingen hjälp med att få stanna i Sverige om de råkar ha någon släkting här eller någon humanitär skäl. Att överklaga utan advokat är inte så lätt om man är ett barn som inte har en aning om hur det fungerar. Kom inte till mig och säg att det är rätt säkert. Det är faktiskt inte ens ordnat. De flesta ensamkommande barnen har passerat flera länder innan de kom hit. För de som får avslag här så är resan inte över. De lämnar ungdomsboende för att fortsätta klara sig själva. Här eller som tidigare till något annat land. Det är inte hit de var på väg. De var bara på väg någonstans där de kunde få trygghet. Om resultatet av politiken är att ett par 300 barn om året försvinner och blir papperslösa. Många av dem ensamma föräldralösa. Om resultatet av politiken är att det finns ensamma barn på flykt som sover ute här i Stockholm. Om journalister som gör reportage i kartonglägren i Italien eller under broarna i Frankrike ständigt stöter på ungdomar som pratar svenska. Då har Sverige faktiskt inte en ordnad asylpolitik. En politik som skapar papperslösa ungdomar är inte ordnad, i varje fall inte välordnad. Men nu går vi till beslutsfattarna och frågar vad de tänker göra för att asylpolitiken ska bli human, rättssäker och ordnad. Jag har några förslag. Se till att varje barn intervjuas av en tjänsteman med barnkompetens. Se till att varje barn får med sig en god man och en advokat med barnkompetens från början. Se till att tolkare är auktoriserade och finns på plats i din telefon. Se till att eventuella åldersbedömningar görs av barnläkare. Se till att barn får behålla sin advokat även om de blir ett Dublin-ärende. Se till att god man och socialen behåller sitt uppdrag för barnet så länge barnet finns i Sverige. Precis som det står i lagen. Alltså att god man, socialen, advokaten, vården finns för varje utsatt barn i Sverige. Det borde väl ändå vara basic. Steg ett. Steg två. Låt varje barn som söker asyl här också få sin asylansökan prövad här om det inte skulle vara till skada för barnet på något vis. Enligt Cecilia Malmström, hon som är EU-kommissionär, så finns det ingenting i Dublinförordningen som hindrar Sverige att göra så. Okej, då låter vi frågan gå till Tobias Billström, han som är minister för asylfrågor. Han har fått frågan
både i riksdagen och i pressen. Han vet att asylsökande ungdomar som skickas till Malta från Sverige riskerar att hamna i mögliga militärtält eller i containerbyggnader där hundratals personer förvaras i samma rum. Han vet att det rör sig om förhållanden som vi knappast skulle acceptera för höns. Men Tobias Billström säger inte att det är förfärligt att överföringen av barn genast måste stoppas. Men han säger att det skulle ge fel signaler att stoppa överföringarna. Det skulle ge signaler till de länder som missköter sig och fortsätta med det. Ursäkta, men jag hänger inte med. Det som pågår nu är väl precis att Sverige ger signal att det är okej att behandla barn hur som helst. Straffa gärna EU-länder som låter barn leva i misär och misshandlas. Men sluta upp med att använda levande barn till att signalera med. Jag skulle vilja sluta med att ge en signal till Billström och kompani. Så här låter den. Vad vill vi ha? Humanitet. Vad vill vi se? Rättssäkerhet. Är ni med? Ja. Vad vill vi ha? Humanitet. Vad vill vi se? Rättssäkerhet. Vad vill vi ha? Humanitet. Vad vill vi se? Rättssäkerhet. När? Nu. När? Nu. När? Nu. Tack. Tack så mycket, Sanna. För er som går förbi så ska jag säga att det här är en manifestation för barnets bästa i asylprocessen. Rätt att stanna, rätt att återförenas. Och nu så ska vi avsluta den här manifestationen med att Behrang Miri framför ett av sina stycken. Och jag vill också säga igen då att det går bra att skänka pengar här till Ingen Människa Legals arbete med barn och ungdomar, precis de som Sanna beskrev här i sitt tal, till deras arbete med dem här i Stockholm. För det handlar om precis som här i Stockholm, det är inte någon annanstans. Ja, varsågod Berö. Tack så mycket. Tack för två fina tal. Jag tänkte köra en låt som heter Papperslös. Jag är billig falafel i Malmö. Den är lite dyrare i Stockholm. Det har ingenting med att man inte har papperslösa här att göra. Vi bor i storstan här. Och här är det alltid dyrare. Jag är van vid att köpa en falafel för 15 kronor plus en läska 20. Och många människor är nöjda för den billiga falafeln, inklusive mig själv. Samtidigt så vet vi varför den är billig. Och varför är den billig? Det är för att det är många papperslösa som jobbar i något som kallas för modern slaveri i den svarta sektorn. Har inte samma rättigheter som oss som har vita. Som måste jobba 14-15 timmar per dag för en 40 minimumlön. Som inte är en minimumlön utan är slavlön. Och det gör att vi kan konsumera falafeln och vara belåtna och tycka vi är som multikult. Och det är en exotifierande faktum av mångfalden. Men vi äter mångfald men vi vet inte vad mångfalden innebär egentligen. Och jag som tror på alla människors lika värden har insett att kanske ska vi betala mer för falafeln. Om inte bör vi ändra på, som vi sa tidigare, rättssäkerhet. Jag är från Iran och vi vet själva hur situationen ser ut i Iran och vi har situationer som Iran mot hela världen. Och jag vet ju också per automatik att som ett barn så är man på något sätt mycket mer i ett skede i livet där man behöver kärlek. Vad händer med barn som inte får kärlek? De kanske börjar kasta sten efter ett tag. Vad händer med barn som inte får uppmärksamhet? De kanske börjar kasta sten efter ett tag. Då kan man välja att investera skattefinansierade pengar till fler poliser eller så kan man faktiskt skapa fler möjligheter. Fler fritidsledare, fler psykologer. Och på tal om kolonial så fanns det en politik som belgarna utförde i Rwanda där man mätte på skallarna för att se om det var Hutu eller Tutsi. Hutu eller Tutsi, förlåt. Är det så vi börjat göra här i Sverige också? När vi börjar kolla på utseende för att se om barn är på Somalia och Kenya. Hur kan man veta det egentligen? Jag är från Iran, men jag kan lika väl se ut som en tjechen. Du är från Irak, men du kan lika väl se ut som en svensk. Det är människor som tror att människor i Kenya har större näsor än människor som kommer från Somalia. Är inte det nykolonialism och något? Om man börjar mäta skostorlek och ansiktsstorlek och nässtorlek. Ja, ni vet själv vad jag menar. Man börjar studera dialekter och tänker, ah, det där kan inte vara en somalisk dialekt. Det måste vara en kenyansk dialekt. Vem är du? Är du liksom Ebba-Britt Wattström? Som tror att svenska språket bara talas på disset. Svenska språket har 100 olika nyanser. Jag tror definitivt att
i Afrika som har tusentals ungdomar. Och det är just den godtyckligheten i det sättet att analysera som är irriterande. Och med det sagt så har jag gjort en sista låt som heter Papperslös. Den finns på YouTube, ni får jättegärna gå in och kolla på videon som vi själva har gjort väldigt billigt med de här iPhones som vi står där och filmar. Väldigt bra medel att kunna väcka opinion. Kolla gärna på den och skriv bland era egna, men också bland de som inte delar oss. Vi har en man här som debatterar risk. Och det är han som ska debattera med och mot. För att han delar inte samma uppfattning, men han är ändå här. Så vi kan väl ta tillfället i akt att prata med personen här som har en annan uppfattning kring exempelvis Somalia. Det är jättebra att du står kvar här. Och vi hoppas att vi kan övertyga dig. Låten heter Papperslös, den är ganska interaktiv. Så jag tänkte så här. När jag säger 1, 2, 3 så skriker ni en gång, okej? Okay? Så höjer vi rösten. Är ni med? 1, 2, 3. Det måste vara lite musikaliskt. Det där lät som en musikalisk skrik. Det där lät som en gallskrik. Du får bli lite bättre på det. Wow-oh, kan ni säga wow-oh? Fan, min farmor som 87 år är bättre än er. Hon är tondöv. Ännu en gång. Wow-oh. Okej. Okay. Har ni hört den här låten med Sting som heter Englishman in New York? Wow-oh, I'm alien. I'm legal alien. I'm an Englishman in New York. I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Vill ni höra på min version? Wow-oh. Eller en gång till. Han har en vacker dröm, men han är en papperslös. Han var en, är en papperslös flykting. Hon är en hemlös tös, rättslös, papperslös. Hon var en, är en papperslös flykting. Så när jag gör så här så skriker ni. Bra. Han har blivit jagad av en general, tvungen att lämna din stat, så du ber till Allah. Migrationsverket vet inte hur, vet inte vad, så du tvingas väl vara kvar och vissa vinner val på att du ska på ett plan tillbaks till Afghanistan. Så du har inget val, du måste vara illegal. Ingen hyresavtal, kontrakt med mera. Begå brott bara för att man existerar. Falafel, den är god, ja visst min bror. Men han som lagar den har inget hem. Och för min syster nu så ser det dystert ut. Inget val, illegal immigrant. Han har en vacker dröm, men han är en papperslös. Han var en, är en papperslös flykting. Hon är en hemlös tös, rättslös som en papperslös. Hon var en, är en papperslös flykting. Han är här för att besörja familjen. 8 syskon, det blir misko om man skickas hem. 18 timmars arbetsdag för ett fyttigt öre. Och in genom dörren kom världen. Hörde han blöder för döden är mörker. Familjen behöver brödet, annars blir det mörker. Fort Europa, vad är det för union? Ska man sota för de där uniform? Så, men vem har byggt Fort Europas lyx? Att inte få någon jobb gör allting svårt. Och för min syster så ser det dystert ut. Inget val, illegal immigrant. Han har en vacker dröm, men han är en papperslös. Han var en, är en papperslös flykting. Hon är en hemlös, rättslös som en papperslös. Hon var en, är en papperslös flykting. Se blåljus, hör sirenen. Brottsling för att jag lever. Nu ser de mig och dig till fångatag. Är man inget att ha, vad ska folk säga när man kommer tillbaks? Inget val, illegal immigrant i ett annat land. Han har en vacker dröm, men han är en papperslös. Han var en, är en papperslös flykting. Hon är en hemlös tös, rättslös som en papperslös. Hon var en, är en papperslös flykting. Han har en vacker dröm, men han är en papperslös. Han var en, är en papperslös flykting. Hon är en hemlös tös, rättslös som en papperslös. Hon var en, är en papperslös flykting. Tack! Och med det sagt så får du gärna kolla på videon, striden, och alla ni som har stannat kvar, tack!
Shukran, merci. Vi hörs. Tack så mycket. Tack så mycket, Behrang. Tack så mycket alla som har kommit hit till denna manifestation för barnets bästa i asylprocessen. Den är nu slut. Men ingenting är över, allt fortsätter, så att om ni är intresserade och vet hur ni kan engagera er i fortsatt, så kan ni komma fram till bokbordet. Många olika alternativ för hur man kan vara engagerad på många olika nivåer. För hemlösa och papperslösa behövs det alltid bostäder, speciellt i Stockholm, så att det är ett sätt att engagera sig, att ge en bostad. Men det finns många tusen olika sätt, lika många som det finns människor, så fortsätt engagera er. Tack för att ni kom hit. Tack. Och en applåd till Prinsén också, eller hur? Och en applåd till er för ni är här trots kylan. Det är ni som ältar. Tack. Tack.